Det går framåt med stormsteg för fiberprojektet i Himmetabro utanför Köping. Sen projektet formellt initierades vid ett möte i februari i år har nu ett samarbete med Köpings kabel-tv inletts. En ansökan till Länsstyrelsen om projektstöd har också lämnats in och inom kort kommer en upphandling av grävtjänster att inledas. Sen i slutet av maj när vi träffades så har vi ingått ett samarbete med kabel-tv. Och därefter så har vi också fått fram en fiberdragning som vår konsult har tagit fram då. I juli så har vi haft lite möten med markägare och diskuterat den här föreslagna fiberdragningen tillsammans med dem då. Och det arbetet fortgår ju nu och kommer att fortgå ända fram till 21 september då vi sagt att där måste vi stoppa. Samarbetet mellan parterna innebär kortfattat att Köpings kabel-tv med sin kompetens och erfarenhet skapar en trygghet i projektet och kompletterar byalagets egna kompetens. Det är också Köpings kabel-tv som står för ansökan till Länsstyrelsen, vilken lämnades in för några veckor sedan. Besked väntas i slutet av oktober. Byalaget måste även fortsättningsvis dra ett stort lass i ett sånt här projekt, framförallt i kontakt med markägare och det här med intresseanmälningar och hela den här biten då. Så att det är ett stort jobb för byalaget, men vi är givetvis med och stöttar med det vi kan då, och kommer väl in nu också i upphandlingsfasen. När vi senast berättade om fiberplanerna i maj stod Lennart Sidebäck och projektgruppen vid ett vägskäl. Cirka 120 av ungefär 500 fastigheter hade då visat intresse. Men det var inte tillräckligt för att kunna ta projektet vidare. Idag ser det alltså betydligt ljusare ut och fler intressenter tillkommer. Just nu så ligger vi ungefär på en 320 anslutningar och vi har täckt 85% av de permanentboende i Himmetabroområdet. Så att det har gått väldigt bra. Närmast står man nu inför ett upphandlingsförfarande. Och enligt en plan som ligger beräknas grävningarna komma igång under andra kvartalet 2016. Det är en rätt så stor upphandling. Vi pratar om 7-9 mil grävning som ska göras, så att det blir en total entreprenad som vi kommer gå ut med. Och när väl fibern ligger i backen är det Köpings kabel-tv som kommer att ansvara för driften. Vi får ju gå in med egna medel i det här som inte är stödberättigat för att kunna tända upp ett sånt här nät. Och det är någonting vi har räknat på och måste titta på rent affärsmässigt. Är det här en affär för oss överhuvudtaget? Annars är det ju inte riktigt okej för oss att kliva in i det här. Så att vi kommer att drifta nätet och leverera tjänster i det här nätet när det här är färdigbyggt. Vi har ett väldigt bra uppslutning ifrån Himmetaborna och Broborna och en bra entusiasm från dem. Så att det är väldigt roligt att jobba i det här projektet. Vi vet ju redan nu att det finns fler intressenter ute på landsbygden som de diskuterar och så smått har bildat sina byalag och så vidare. Så att det är en spännande utveckling vi går till mötes här. Stress på arbetsplatsen är inte bara ett obehag för den drabbade. Det kostar även samhället och arbetsgivarna stora belopp. Därför har EU initierat en kampanj som nu drar igång i Sverige och i de flesta europeiska länder. I Sverige ska Arbetsmiljöverket bland annat granska omkring 2000 arbetsplatser för att se hur arbetsgivarna arbetar förebyggande med ohälsosam stress. I Sverige har stress och psykiska påfrestningar blivit den vanligaste formen av besvär på jobbet de senaste åren. Enligt en färsk rapport från Arbetsmiljöverket är 16 000 svenskar tillfrågats. Snäva tidsramar i förhållande till arbetsbördan, dålig planering och krånglande IT-system. Ja, det är exempel på orsaker som kan leda till stressrelaterade sjukdomar. Imorgon lördag är det vernissage för Köpingskonstnären och ursprungligen Dalkullan Lea Wallmarks utställning Köping i bitar på utställningshallen i Köping. Det är sammanlagt 40 verk bestående av fiktiva tegelstenar med målningar som summerar hennes intryck av Köping under de år som hon har varit bosatt här. Och här finns såväl kända miljöer som kända personligheter. Jag har ju under de här 12 åren som jag har bott här, då tar man ju intryck av olika saker, människor först
men också ja, byggnader och företag. Jag tycker att det är så viktigt med företag, så jag har faktiskt avbildat några företagare som jag är imponerad av. Men annars så det är liksom själva idén har jag blivit inspirerad av, att jag ser både människorna och företagen som byggstenar i det här samhället och i Köping förstås. Alltså de som jag har tagit intryck av, det är ju lite olika intryck. Jag kan ju vara imponerad av till exempel Elisabeth Salomonsson som har arbetat så länge och suttit kvar så länge. Och sen har vi journalisten Ulf Enerod som jag tycker har skrivit en jättebra bok och som har jobbat som journalist så länge. Och Margareta Lindvall som arbetar med hälsoprodukter. Har du fler på gång? Kommer den här samlingen eller kommer det bli fler verk så att säga? Alltså det borde ju bli det. För jag menar 40 intryck på 12 år, det är ju inte så mycket. Men det har tagit faktiskt 1,5 år att sätta ihop allt det här.